god dag. Idag är torsdag. Jag har precis slutat. Och nu ska jag köra till Malmö. Jag fixar mina läppar. Sen ska jag vidare till Trelleborg för jag ska vara där i helgen. Jag är ju ledig fredag, måndag nu. Ja, alltså fredag till måndag. Nu när det är påsk. Sjukt skönt. Mot triangeln. Jag körde fel. Och sen så... Ja, ni känner säkert igen er om man kör i Malmö. Bara helt plötsligt är man i en bussfil. Och sen kör man någonstans där man absolut inte får köra. Och helt plötsligt så har man krockat. Det är typ min situation just nu. What the fuck, vad hände nu? Det är någon som tutar på mig för jag fattar ingenting. Jag vet inte var jag är. Är det parkeringshuset? Till ICA? Eller? Ja. Gud, här satt jag och skriker så hade jag fönstret öppet, för jävla pinsamt. Nu är jag på grej, nu ska jag bara hitta en plats i det här jävla parkeringshuset. Alltså så här, solen har aldrig någonsin varit. Men alltså det gjorde så satans jävla fittunt. Alltså hon har gått till innan, hon har gjort så här att hon gör många små stick och sprutar in. Hon här typ gjorde så ett och typ fyller på. Och sen masserar dem jättemycket. Oh, det gjorde så jävla ont. Men nu är det klart i alla fall. Jag har legat där och börlat. Nu är de ju jättesvunna. Det lägger ju sig. Men jag vet, alltså jag vet inte, typ denna storleken vill jag typ ha. Kanske inte riktigt så här svunna, men... Men jag kanske är lite konstig. Nu ska jag köra till Trelleborg i alla fall. Så har Hebbe och Rogge börjat på middagen. Så ska jag äta när jag kommer hem. Nu är jag framme. Så här ser min mun ut just nu. Update här på läpparna. Hej Siggen. Hej Stina. Hej. Nu blir det fin middag. Lite lax med hollandaise. Och sparris. Jag håller på så här rabarber. Nej, inte rabarber. Och potatis. Jag tänkte göra en liten update på läpparna. Så nu ser de ut så här. Alltså det är typ så här jag vill att de ska vara alltid. Svullnaden kommer att lägga sig med. Så de kommer inte vara så här stora. Så jag kommer att få göra det en gång till, tror jag. Och efter den gången så kommer jag nog vara nöjd med hur de ser ut. Men jag tycker verkligen om formen och storleken på dem nu. Och de känns mer jämna än vad de var innan, för det var rätt länge sedan jag gjorde mina förra fillers. Så man liksom hunnit gå ut ganska mycket ur överläppen, så de såg ganska ojämna ut. Jag ska visa er vad jag gjorde dem. Här har vi hennes Instagram, så det var jag gjorde läpparna. Det börjar komma fram lite blåmärken, som ni kan se. Men det blir så när man misshandlar sina läppar. Jag är nöjd i alla fall. Jag vill ha större läppar för att jag tycker mitt ansikte ser inte lika tjockt ut när mina läppar är större. För så här, annars ser det ut som jag har typ jättemycket ansikte och så typ inga läppar. Nu blir han mer typ symmetriskt. Och sen så tycker jag faktiskt att det är snyggt att läpparna ser lite plastiga ut. Jag tycker det är snyggt när man ser att man har fillers.
Det gillar inte alla, men jag tycker det är snyggt i alla fall. Jag vill se ut som en basic bitch, så ja, det är väl lite det jag strävar efter, men alltså kolla. Åh, jag hoppas de håller i sig så här, för så här vill jag ha dem. Jag bara lagar min tand. Idag är det lördag. Nej, idag är det fredag. Noll koll. Vi ska åka till Malmö. Vi ska till Mobilia. Jag behöver köpa ett par nya skor. Jag vill ha ett par vita sneakers, för de jag köpte från Kina var för små, så jag vill ha ett par liknande fast som passar. Alltså min hud är kaos just nu. Här, alltså jag har fått så jävla mycket finnar överallt. Jag tror att det är en blandning av att jag har börjat rengöra huden mer, och jag har börjat använda andra hudvårdsprodukter. Ni vet så här att det måste bli sämre innan det blir bättre. För att nu verkligen rengör jag på djupet, och då kommer detta fram för att senare bli bättre förhoppningsvis. Sen så tror jag också att det är för att för några månader sedan så slutade jag med p-piller. Jag tror lite det är som att min kropp är i en hormonell obalans. Det kan ju ta lite tid för kroppen att ställa om från att man liksom... Jag har ändå ätit p-piller i några år. Och sen när man slutar så blir det ju lite nytt för kroppen. Kolla vad jag hittar. Och även ett setting spray. Så jag slutar med det, och sen så har jag inte börjat med något nytt preventivmedel. Jag har funderat på spiral, men sen har det bara inte blivit av. Men sen är jag liksom lite så här att anledningen att jag slutade med p-pillerna är för att jag tyckte det fuckade med mitt humör. Och jag har provat typ alla sorter som finns, och jag tycker inte att några funkar så bra för mig. Alla har någon biverkning som jag inte tycker om. Så funderar jag då på spiral. Men jag vet inte. För att det är väldigt många som tycker om det väldigt mycket. Men sen har jag också hört såna här skräckhistorier. Så jag vet inte riktigt. Ni kan ju gärna berätta om ni har någon... vad ni har för erfarenhet. Sen så tror jag så att det kan... finnarna kan bero på att jag är väldigt stressad och så här. För... det är jag. Det har varit väldigt mycket. Jag ska även se om jag kan hitta en jacka. Jag vill ha en typ mörk grön jacka. Sen så får jag säkert med mig hem någonting annat. Det brukar inte vara så att jag bara håller mig till att handla två grejer. Jag måste köpa en ny ansiktsrengöring också. Men alltså, jag vet inte om detta har med... åldern att göra, eller vad fan det är, eller att det bara är att jag har slutat bry mig om exakt allting. Men typ sånt här. Sånt. Alltså om detta hade varit för något år sedan, jag hade mått så dåligt över detta. Jag hade inte kunnat liksom gå ut utan en fulltäckande foundation. Alltså jag hade aldrig gått ut så här, jag hade typ inte kunnat visa mig. Jag mått jättedåligt över det. Nu för tiden. Jag bryr mig inte ens skit. Det är liksom bara som, man bara, ja. Det har hänt. Det var lite tråkigt, men vem fan bryr sig? Eller alltså, det är ju klart så här att jag kan få såna här dippar om jag är dåligt över hur jag ser ut. Men alltså så här dag till dag så är det liksom bara vem fan bryr sig. Jag vet inte om det har med åldern att göra, men jag har ju typ så här, nu låter det som jag typ fyller 50. Nej, det gör jag inte. Men typ så här, jag har så här insett att, att mitt utseende har fan inte någonting med att göra med hur, hur jag är som person. Jag blir inte en bättre människa, jag blir inte en bättre kollega, jag blir inte en bättre flickvän. Bara för att jag hade varit snygg, utan det har bara med att göra hur jag är som person. Och jag försöker att vara trevlig. Alltså jag har gått upp ganska mycket vikt. Jag har mått så jävla dåligt över det. Men nu för tiden så är det liksom bara att... ja, jag kan må jättedåligt över det vissa dagar. Men sen samtidigt är det så här bra. Jag kunde inte bry mig mindre. Jag ska börja träna nu och så här. Och det är inte för att
Alltså det är mest för att jag vill ha någonting att göra och för att jag ska må bra och för att mina gamla kläder ska passa så jag inte behöver köpa nya kläder. För jag är snål. Jag har tittat tillbaka på videos och bilder och sånt här från typ 2-3 år sedan. Och det är samma skäl så tänker jag bara, fy fan vad snygg jag var. Liksom, alltså verkligen skitsnygg. Men just då tyckte jag att jag var den fulaste människan på jorden. Och jag mådde jättedåligt i hur jag såg ut. Och jag tyckte att jag var jättetjock, vilket jag inte var. Utan när jag satt tillbaka på det så tycker jag att jag var små. Och då tänkte jag att det enda som liksom kunde få mig att bli lycklig, det var om jag var snygg och smal. Och det jag har insett nu när jag liksom har, vad ska man säga, kommit till den, det utseendet som jag faktiskt trodde att jag skulle ha där, som jag tyckte var jätteful. När jag själv är det utseendet nu. Och jag har insett att även fast jag liksom är smal och snygg, så men jag är ändå inte bra, så har jag ändå insett själv då att det är skitsamma hur jag ser ut, utan det är det här inne det sitter. Visdomsord. Kanske var, kan vara bra att säga i den här vloggen när jag liksom så här har gjort läpparna och folk typ blir arga för att man gör ett ingrepp. Här har ni dagens outfit. Byxor från Gina Tricot. Den är köpt på GKs. Detta är Hebbes tröja. Jag tror det var från H&M. Jag har inte fixat mitt hår och sånt än. Nu drar vi till Mobilia. Vi tog ett stopp här på lager 157 för jag ska se om de har någon jacka jag tycker om. Aj. Då har vi varit på Mobilia. Vi är helt färdiga. Helt slut är vi. Så nu ska vi köra hem till Trelleborg. Filma här. Ja, yes. Filma här. Och hemma igen. Så jag glasögonen på. För jag är känd. Så jag måste ha dem på mig. Jag kan visa vad jag har köpt. Ett par skor. Från din sko. Vita sneakers. Köpt en grön jacka på Gina Tricot. Jag hittade en skitsnygg på Kappahl. Men de hade ingen större storlek i den. Så blev en sån här grön jeansjacka. Så jag köpte denna väskan. Sån här strandväska. Sån här stickad tröja. En till stickad tröja. En jeanskjol. Och en svart klänning. Hebe köpte en jättesnygg klänning på H&M. Så här ser den ut. Skitsnygg var den. Det är riktigt härligt väder. Och de håller på att göra det årfint i, här i trädgården. Här har vi tränat tydligen. Utegym. Så här är, har de byggt ett staket, det sa jag nog i för en annan vlogg när vi var här också. Här är nyrensat. Men jag kan inte gå här. Här har han städat. Ja, fint. Nej, nu ska jag äta. Så nu skulle jag byta om till vanliga kläder. Kolla, jag har tappat en knapp där. Jag kan ju inte gå runt här. Jävla skit, jag har ingen annan tröja med mig. Jag får låna en av Hebbes skjortor. Sån här vit. Hej då Olle. Ja, nu behöver vi gå till mormor och far. Vi ska äta middag här. Ska du visa din outfit? Ja. Nej. Ja. Och Rages outfit han har på sig. Vad har du på dig? Vad har du på dig? Två jackor, två t-shirt och Guinness-nyckel. Vad är sant? Ja. Mm.
Idag är det lördag och vi vet inte riktigt vad vi ska göra. Men vi har en sån här katalog så jag ska se om jag hittar något kul. Vi har bestämt att vi ska åka till Skanör. Ulla har runt som vanligt. Så vi är på jakt efter honom. Nej, jag tar honom. Jaha. Vad fan? Där är du ju. Hej. Var har du varit? Man får inte rymma. Det är farligt att rymma. Någon kan ta dig. Nu är vi framme i Skanör. Här har vi suttit och här är en film. Från när jag var liten när vi sitter och har picknick här. Och så är det du som säger det? Nej, det är Rogge. Mm. Där är... Nu kommer gräsklipparen. Ja, nu kommer gräsklipparen. För jag var jätterädd för gräsklipparen när jag var liten. Så här har vi en liten macka med typ ädelost och grönkål och lök, sotad lök eller vad fan var det? Var något sånt. Så kaffe latte, en macka med skit på. Moriskaka, lite kaffe. Han fick en gratis glass. Vi har bestämt att vi ska grilla idag. Jaha. Så vi ska ta oss hemåt och så ska vi köpa korv. Och bröd. Och tzatziki. Jag fångar ägg. Jag kommer ingenstans för det är en jävla broöppning. Förstår min äggjakt. Nu är Bassa. Bassa. Hej. Hej. Kom. Han har fortfarande inte sett Sigge. Här är Sigge. Där är Sigge. Där är Sigge. Där är kisen. Ja, det är kisen. Ser du? Ja. Är det kisen? Ge mig det. Lås. Lås. Det skulle ja, men jag slog ut solen på mitt i huvudet. Jag såg ju inte den. Ja. Ska jag slänga den? Hej. Nu ska vi köra till farmor och farfar och äta middag. Say it's gonna be okay. Cause this winter is so long, feels like it's haunting me. Say there's gonna be a change. Nu har jag kommit hem till min mans. Mm. Nej, det är skitsmassa. Vi ska bara handla, köra och handla. För Sebboy är hungrig. Det var allt för denna vloggen. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video jag lägger ut. Hejdå!